Ci volevo parlare come ti ne vedi nel mio YouTube che non ho passato però mi ho dato per un po' di demo se ti ingaggi. Il tuo caso mi vedi ti ingaggi se sei l'unico sono tuo schiolo. Ti ami Blobber, ti ami Yogurt, ti ami Eppler. Scrivi che il testo mi ha ingaggiato. Ti ho detto Blobber posto. Så som vanlig kväll typ. Är som kräm där inne. Mycket blåbärssmak. Det var god. Sista vi... Nej, jag sa fel. Det är vattenmelon. Det är en ursäkt. Såg så ut så här. Jag vet att det är en röd kräm som säger. Ja, det är en röd. Vit typ. Smakar mycket bättre nu. Här tycker jag den också. Till sist, den jag tror kommer god. Alltså god så de här två. Jag har ett sur smak om man har kvar med lite. Det ser också ut så. Ja, det är ut. Syrlig smak. Smaka äpple. Helt okej också. Jag tänker vi ska rangordna de här tre kronorna. Då tänker jag faktiskt på första eller på tredje plats. Kommer den här då. Vattenmelonsmaken. På andra plats kommer... Det blir den här då, med blåbärssmaken. På första plats som jag tyckte var väldigt god, det var den här med äpplesmak. Faktiskt. Så att det är nice. Om ni har smakat makrollerna, vilket är era favoriter? Då får ni jättegärna skriva en kommentarfält av de här tre jag testade precis. Så hörs vi och syns i nästa video. Ha det bäst, hejdå!